ska du? Du kan inte stå här i regnet, det är farligt. Hon går runt bilen, sätter sig. Han tittar på henne. Hon är alldeles blöt. Vart bor du? Dramaövningar som lär oss att samarbeta, stärker vårt självförtroende, men också våga ta plats, att stå i centrum. Och självklart så får vi träna på att hitta på och låtsas att vi är någon annan. Tycker du det är kul att hitta på, då ska du välja teater. Form. Vi hänger på Ljungbergsmuseet och vi har en jättefin ateljé och vi har möjligheter till att måla stort och måla lite. Och jag tänker så här att jag blandar uppgifter med eget, om ni är sugna på att göra eget ibland. Men sedan ibland så styr jag upp och har övningar. Jag önskar er alla att ni kommer hit och att ni vågar. För man behöver inte känna sig duktig på att måla eller rita. Utan vi testar och har det bra här i ateljén helt enkelt. Thank you.
musiklabbet gör man låta och komponerar musik i musikdator. Man får lära sig att spela in instrument och sång och få grunderna i mixning och ljudteknik. Musiklabbet passar både för nybörjaren och den som redan kan en del.